Arbeta med plockhanden. Plockhandsken är en av målvaktens bästa vapen. Och det gäller att träna den mycket. Försök att forma till din handske som du vill ha den så att den passar dig perfekt. Det är viktigt att bli vän med plockhandsken. Man ska försöka arbeta mycket med plockhandsken och plocka alla puckar på denna sida, utom ispuckar. Ibland hinner du förstås inte med handen. Då tager man vad man haver. Men bäst är om man kan ta allt med plocken på den sidan. Okej, grabbar, nu är det så här. Vi i LXP-teamet, där materialen och jag, vi har hittat det hemliga vapnet. Vi har varit uppe i Leksand. Vi har hittat en skiva med alla otroliga övningar på. Och vi går tillväga som så att Lelle och Putte visar första övningen här. Och jag vill att vi koncentrerar er och lyssnar ordentligt. Och sen tar vi skivan. Varenda gång ni går av isen så lyssnar ni på den. Är det okej? Okay? Ja. Ja! Bra! Då kör vi lektion nummer ett. Ni tar över. Ibland hinner du förstås inte med handen. Då tager man vad man haver. Ja du Lelle, vad tror du? Har vi gjort allt vi kan? Ja, jag tror faktiskt att vi har gjort det. Ja. Ja. Eller vad tror du Christer? Fixar vi det här nu? Där, hållet i grunderna, gör det enkelt. Vänd bilen. Åk mot Leksand, slutmål Christer Abris. Ja, ja, ja.